nu har jag ridit ner till Lisa igen. Och det är dags att rida det sista riktiga loppet i det här spelet. Eller de sista loppen, för det här blir ju 4 lopp. Först en träning och sen 3 medaljer. Lisa presenterar sig, för hon har inte synts till tidigare. Och hon gjorde en liten bana. Den är faktiskt ganska stor, tycker jag. Det är en riktigt rolig bana här, tycker jag. Den är inte alltid helt lätt. Eller jag tyckte det var jättesvår i början. Men om man är van vid den och kan svängarna så är det inga större problem. Just för den är så pass annorlunda är den så rolig. För att den går över broar och stockar och allt möjligt. Eftersom den är, verkligen är byggd mitt ute i ingenstans i träsket. Så man får hålla lite utkik på vart man ser till att hästen sätter fötterna. Man ska inte rida på Mr. Sands, för då kanske han kommer att hämnas i ett annat liv. Det vet jag inte. Vem vet? Ingen vet någonting. Jag ska hinna svänga min häst också. Herregud, sväng. Så. Det är i alla fall såna här trevliga små broar att traska runt på. Och jag kraschade hinder som vanligt. Jag tycker faktiskt inte att jag kraschat så mycket hinder under den här spelgenomgången. Det är helt fantastiskt. Jag har aldrig haft sån tur med hinder som jag haft den här gången. Det är som liksom hindren i vinterryttaren. Jag trodde aldrig jag skulle ta alla medaljer där, men det gjorde jag. Så det går framåt. Någon gång kanske man blir duktig på det här med att spela spel. Nej, sväng, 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 sväng. Jag vill inte fastna i vattnet. Jag vet att om hästen landar i vattnet kan den bara trava. Och jag har inte tid att trava. Det är nog den mest kreativa banan i hela spelserien. Nu tog jag en gaddväg. Jag kunde inte vända där. Man kan alltså ta en genväg ganska rejält där och tjäna in tid. Men jag behöver faktiskt inte ta genvägar. Jag är så pass snabb häst så jag kan bara glida på. Tror jag. Jag vet inte om man har fullt i hastighet nu. Jo, det har han. Efter att vi var hos Jessica. Och där är något konstigt. Oh. Så. Maxtiden var på 4.30. Vi red på 2. Precis. Så. Mot bronset. Och. En minut försvann genast på tiden. Jag vet inte vad guldtiden är, men det borde nog inte vara för svårt, tror jag. Nu rider jag ändå i snabbaste galoppen hela tiden. Och om man rider i den och har en häst med bra uthållighet så är det liksom inga problem. Då brukar man klara det ganska bra. Sen kan man ju behöva trycka på i den allra snabbaste galoppen då hästen blir trött väldigt fort. Det behövde ju göra att jag red Anderssons bana i höstryttaren. Men den banan är ju galet svår. Alltså den är ju så svår så det är helt sanslöst åt det. Så det finns nog ingen annan bana de faktiskt behöver trycka på mycket. Eller raksträckorna i vinterryttaren under hoppbanorna brukar jag dra på den allra snabbaste galoppen för att spara in tid. Men i övrigt så nej. Nej, där kunde jag inte ta hjälp vägen. Ja, man lär sig av misstagen. Eller jag hade kunnat rida runt hela det där, men det hade känts lite onödigt. Jag ser inte så bra just nu. Jag tänker med tiden att det ska finnas fler genvägar, men jag ser inga. Jag tror för sig inte att det är någon fara ifall jag kraschar i hinder just nu. Med träden, jag vet inte ifall det är samma träd som det är, vad där är det inte genvägen. Jag vet inte ifall det är samma träd som det är nere i, vad heter det för någonting? Skuggåsen, träsket där Pi håller hus, Kittelkärr heter det. Jag vet inte ifall det är samma träd. Men allting känns så dött i det här träsket. Och träsk är ju inte alltid döda, det finns ju allt möjligt kul som krokodiler och lamor tänkte jag säga, men de finns inte i träsk.
Det finns ändå liv i träsk, allt är inte dött, även om träden ser döda ut. Det var typ det jag skulle komma fram till. Så, vi har fått ett brons. Jag ska nog ge stackars Melker lite vatten, tror jag. Känns inte det lika bra att försöka hålla min häst vid liv så länge jag gör det här? Ja, Lisa verkar inte göra mer än att leta smuts. Det är som att hon vill att vi ska skita ner oss. Men ja. Silvernivån är på 3 minuter. Då gissar jag att guldnivån är på kanske 2:30. Men det lär man ju klara ganska bra, känner jag. För att här har det gått fort. Så det var att glida igen. En sak jag tycker är lite trist här är att nu är Mr. Sand still här. Oavsett hur många gånger man fortsätter komma förbi här så kommer Mr. Sand alltid stå kvar där. Och det står en Dark Horror-gubbe i vattnet och försöker dra upp pilen. Men det känns som att man liksom kunde ha retat Sands mer eller någonting sånt. Det finns aldrig någon förklaring ens en gång till varför han fastnar där. Liksom, är det han som kör som en kratta eller är det hans människorobotar som är otroligt dåliga bilförare? Man vet aldrig, han liksom bara står där och surar. Fast han surar i och för sig alltid. Det var som jag sa i Vinterryttaren, om ni ser Sands le, spring som fasen åt andra hållet. Ibland så kan det vara bra att inte hoppa hinder om man tror att det kan vara en risk. Jag brukar alltid ta genvägar runt hindrarna. Då jag spelade det här, eller jag har spelat spelet tidigare, spelen tidigare, alla spel. För att jag har så ofta kraschat i hindren. Nu har jag inte gjort det så mycket, men ni förstår. Här var genvägen jag pratat om. För ibland går det fortare att rida runt hindren än att man tar risken att krascha i dem, vilket jag alltid gjort innan. För om man kraschar i hindret så kommer hästen trava efteråt. Man förlorar några värdefulla sekunder på det. Det kan vara liv eller död. Oftast är det väl ändå liv för att man brukar klara det. Så. 1:54. Då är det bara guldmedaljen kvar. Och vatten. Vatten, vatten, vatten. Jag är fortfarande så bitter över att det finns så fula kläder i det här spelet. Det finns liksom ingenting att matcha om man vill ha liksom bästa, snyggaste sakerna. Vänta, vad står det nu då? Andra stallägare, Jovik. Ja. Vi kör. Jag känner att ofta då jag har klickat igenom dialogerna här har gått på automatik. För att jag har läst dem så många gånger så jag vet oftast redan vad de säger. Så i alla fall i Starshine Legacy visste jag hela tiden exakt vad som skulle hända. Så då kunde jag börja dra upp en storyline i huvudet. Och jag visste vad jag skulle säga innan den hade kommit dit. Här har jag inte lika bra koll men jag vet ofta ungefär vad de ska säga. Så jag har faktiskt inte själv läst alla dialoger så ofta. Jag kan inte läsa och prata samtidigt. Då börjar jag säga konstiga saker. Det funkar inte. Jag kan inte multitaska. Ja, man är färdig med det här sen. Och herregud, efter det här är det bara att gå tillbaka till Coyote. Och sen så är det dags att åka ut och tävla. Och sen är vi färdiga med det här spelet. Alltså, då är jag färdig med alla jordbruksspel. Hur fort har inte det här gått? Det är helt sanslöst. Ja. Det är väl inte mycket att göra åt. Fast det känns nästan lite sorgligt. Jag tyckte det här var så himla kul. Nej, fel håll. Jag är på väg att ta en dum sväng där. Man ska inte ta dumma svängar, ta bara bra svängar. Har ni sakta hästen av också? Det vill vi inte. Ah, sväng! Han känns lite mer svängbar än vad jag gjorde när jag köpte honom. Jag vet inte ifall det bara är för att jag är vant med att rida en snabbare häst nu eller ifall, vet.
Men det är skönt att kommunikationen är så pass hög så att han väldigt sällan saktar av också. Då behöver jag inte tänka på att ta koll på hastighetsmätaren. Vi fick en guldmedalj. Det där hintar om att det kanske finns krokodiler i Castle Swamp. Jag har aldrig sett en krokodil. Inte ens en alligator. Eller jag vet inte vad som borde finnas här. Alligatorer finns ju i Amerika medan krokodiler finns i Afrika. Finns asiatiska krokodiler? Det gör det väl någon gång. Någon sån sak. För typ lång nosad. Ja. Vi är färdiga här. I nästa avsnitt är vi tillbaka i Coyote Ranch. Och vi ska prata med Coyote om att åka iväg och tävla.